Du är tjock som jag, tjock och glad. Och din stora passion i livet är precis som in en massa blockchoklad. Vi kan ju råka sån och glida in på närmsta fik, koka upp med bullar, kaffe där med massa grädde till. Sen kan vi rulla fram utan att hon frånda sommar. Du och jag min fete vän, vet vår tjocka pojkar. Kallar någon dig ful och tjock och tycker han är astuff, så är hans sista ord i livet, nej inte en mag. Tjena, tjena alla tjockisar där ute. Jürgens här, det här är min tjockisvlogg. Jada, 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 jada. Det här kommer bli en jävligt kort vlogg. Och det är för att jag är jävligt... Fan, nu ska jag inte svära så mycket. Shit. Jag är väldigt opepp just nu. Jag har helt tappat mitt... Eller jag har inte helt tappat. Jo, det har jag fan gjort. Jag har fan helt tappat mitt sug på den här skiten. Ja, det är jag. Jag är jävligt opepp just nu. Det är fett opepp. Men det är såna här tillfällen som man bara ska fortsätta. Och förra veckan så var det massa jäkla möten och massa grejer på jobbet, så att det vart ingen träning. Den här imorgon då är det easy line igen, då kör vi igen. Men det är jävligt tungt just nu. Det är jävligt tungt just nu. Fan, fantastiskt tungt är det. Och jag måste komma igång med det igen. Jag måste köra igång. Och det känns bara tungt. Och det känns bara jobbigt. Och det känns bara... Jag vet inte. Det känns inget roligt just nu. Med att vara en fet Jörgen. Det känns inte kul. Det känns... Jag vet inte. Och jag vet att en del kommer skriva nu. Eller kommentera liksom. Vad fan lägger du upp? Det händer ingenting. Vi vill se dig träna. Varför lägger du upp sådana här menlösa vloggar för? Men jag har sagt till mig själv. Och det sa jag för mig att jag sa det någon gång innan, någon gång tidigare också. Att jag måste lägga upp de här vloggarna. Jag måste lägga upp den här tjockisvloggen på onsdagar. För om jag tappar till och med min tjockisvlogg på onsdagar. Då kommer det att inte gå bra. Det här är liksom min stund att kunna tala ut med mig själv. Och med er. Men kanske mest med mig själv. Och jag måste ha den här, för att tappa den här. Då kanske jag tappar allting. Och det vill jag inte göra. Och nu vill jag få tillbaka peppet igen. Fan. Fan, jag vet inte. Det är bara jobbigt just nu. Jag vet inte. Jag vill liksom komma åter igen. Komma igång. Alltså jag ska inte skylla på någon, för att jag har sagt till mig själv att jag måste göra det här själv. Jag måste göra det här, alltså även ifall ingen på jobbet, de har varit jäkligt supporta på jobbet, men även ifall ingen på jobbet vill följa med mig ut och gå, så måste jag gå ut och gå. Och jag har inte gått ut och gått nu som jag ska göra. Och förra terminen så var liksom... Då var det så bra, för då kunde jag ha rast samtidigt som min kära kollega Agneta. Och då kunde vi gå ut och gå. Och då gick vi fasiken varenda dag gick vi. Nu jobbar vi på samma avdelning. Vi har olika raster, så vi kan inte gå. Men det ska inte behövas. Jag ska fan ut och gå ändå. Jag förstår inte varför det är så segt just nu. Nu förstår jag vad folk snackar om. De säger, det kommer gå upp och det kommer gå så bra. Sen kommer det nedgångar. Då gäller det att man står i. Men fan, det här är nedgång, men jag orkar fan inte stå i. Men jag måste... Jag vet inte. Fan vad trist. Riktigt. Jag kan knappt titta er i ögonen. Och det värsta är att det här är fan bara en kamera. Det är inte ens era ögon där. Ser ni? Där. Jag ser inte ens era ögon. Men jag kan knappt kolla er. För att jag tycker att det är så drygt just nu. Och jag känner att jag gör inte det jag ska. Jag gör inte det jag ska för att lyckas med mitt mål. Och det är fett surt. Och därför så sitter jag och inte tittar på er.
Men som sagt, jag hoppas jag får en liten ny tändning här vid imorgon. Så man känner att liksom, wow, shh, och så kör vi. Fan, jag ska... Nej, fan, jag vet inte. Jag vet inte. Jag vet seriöst inte. Jag vet inte alls. Mm. Fan. Ja. Kom igen nu. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Vad fan är tagget? Kom igen. Jag måste bara säga en sak. Som jag såg en film i helgen. Den heter Captivity. Det är en skräckfilm, kan man säga, eller rysare. Det är en fotomodell som blir kidnappad, och det är lite så här, vad ska man säga, så stuk på det hela. Och där sitter hon fastbunden i en stol. Och den här killen i fråga ska, eller den här mördaren så att säga, han ska hälla frätande syra i hennes ansikte, tror hon i alla fall, men det är ju inte det. Men han ska hälla frätande syra i hennes ansikte, och hon bara, hjälp, hjälp, nej, gör inte, jag har pengar, du kan få pengar. Och då funderar jag, det är ofta man hör det i filmer, ja, hjälp. Du kan få pengar, jag har pengar. Alltså, om man är kidnappad utav en sån där mördare som har en instängd, gör massa konstiga saker, binder fast i en stol och ska hälla frätande syra i ditt ansikte, känns det verkligen som pengar är någonting som han tänker på? Vänta. Ja, men ge mig lite pengar så kan jag sluta med det här. Eller? Jag vet inte. Ja. Ha det bra allihopa. Så får ni ha det bra. Jag kan ta med min GoPro så kan jag filma lite på Easylinen imorgon. Det gör jag. Då kanske man får lite mer peppa. Oh shit, nu ska jag se när jag tränar. Fett deprimerande. Kom igen, Jörgen. Kom igen. Kör bara. Rakt in i kaklet. Kör! Peppa, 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 kaka. Ja. Som sagt. Jag behöver de här filmerna för min skull. Tycker du att det här inte är så roligt, så får du jättegärna klicka förbi. Jag lägger upp filmer flera gånger i veckan, så någon kanske passar just dig. Men ha det bra allihopa. Ha det bra. Ge mig mat nu. Rullar in som de ska. Ge mig mat nu. Fyll nu allt du har på mitt fat. Ge mig mat nu. Kyckling och... Prenumerera på Jyrgas, annars äter jag inte mat där.